Let's take a look at our weather forecast today. Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but again, away feels like it's been a... Let's see you. Capricciosa. Quattro stagione. Kebab. Med såsen på sidan. Där har ni den. Fresh cut sushi on a platter, brandy, honey, it don't matter, shots. Till I drop, gonna be 24-7, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shop, whoa, yeah. I'm crazy tryna take it higher, got no time for never, only spending cheddar, wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all wanna welcome me to their private penthouse suite, yeah, now I got the key. Benvenuti. Atre Casse. Vi har kommit till en liten camping kan vi säga. Ställplats. Vi är med i någonting som heter Agricamper. Och då får man parkera på vingårdar och lite sånt där får man göra gratis. Kostar dock 350 kronor och bli medlem på det här. Men då får man stå så här suveränt. Och berget ni ser där bakom är Vesuvio. Rätt så magnifikt faktiskt. Jag har aldrig varit så nära en vulkan tidigare. Tror jag inte i alla fall. Inte vad vet. Agricamper har ett drösfis med ställen runt omkring i Italien där man får stå gratis om man är medlem i det här. Och det hela bygger, konceptet bygger då på att man ska naturligtvis handla någonting på stället man är på. Och det har vi inga problem att göra faktiskt. Vi tycker det är ganska mysigt. Och på just det här stället så gör man olivolja och så gör man vin som man har hållit på med sedan 1930 tror jag. Ja, jag tror det var 1930. Och som sagt var det en årsavgift på 350 kronor, tror jag det var 34,95 euro. Det var exakt. Men utsikten över Vesuvio är ju helt magnifik på riktigt. Och överallt på marken så hittar man ju såna här små, jag kan ta och pinna upp en, stenar. Väldigt exalterande med stenar. Men det här är alltså lavastenar där. Som kommer upp från toppen där gör de. Så det är lite fräckt där. Och det osar lite svavel här hela tiden gör det faktiskt. Upptäckte vi när vi kom hit. Och först från början när vi klev ur bilen så tänkte vi. Vad fan är det som luktar för någonting? Men sen kom vi på att det är ju svavel för att. Det kan vara jag som är förbannad också. Det kan vara hon som är förbannad också kan det vara. Osar svavel. Då kan det osa svavel kan det göra förvisso. Men jag tror inte det i det här fallet. För att i det här fallet så tror jag att det är en av de aktiva vulkanerna i Italien, Vesuvio, som luktar lite. Men det luktar hela tiden på det här stället, gör det, så det är lite fräckt där. Och vänder man sig och tittar på andra hållet, så ska vi se om ni ser det genom buschen här. Jag vet inte att det är svårt att få in det, för det är en massa skog i vägen. Men där nere ligger Medelhavet. Så det är lite fräckt där. Man har utsikt både över Vesuvio och Medelhavet. Skymd sikt över Medelhavet ska vi väl säga för säkerhets skull då, så att ingen tar mig allt för hårt på orden där. Men på vingården här så har man ju lite vinprovning och man har en variant där man har en 2 timmars provning med lite lunch och lite sånt där. Och man har gratis... Ursäkta, det är varmt som tusan. Jag har nästan precis duschat men det känns inte så. Men... Och man har gratis shuttlebussar bort till Pompeji som ligger där borta gör det. Och dit tänkte vi sticka, inte imorgon kanske, men jo, vi ska sticka ner dit imorgon ska vi. Och stå på en ställplats där tänkte vi faktiskt. Det är som att vi har våra småvovar. Och vi vill inte lämna dem här uppe i 34 grader värme i skuggan. Känns inte så värst rimligt faktiskt. Men för att hålla upp temat då så tar vi en komma fram till Vesuvioöl. Och idag så bjuder vi på en 11 Parallelli. Italienare. Smakar riktigt bra faktiskt. Jag dricker direkt ur flaskan om ni ursäktar, men så får det vara ibland. Gott skit. Men det gör jag å andra sidan, så det är ju allt som oftast gott i alla fall tycker jag. Men så ser det ut för tillfället. Vi lämnade som sagt var Spelonga i morse. Och har ni vägarna förbi där så ta en titt på det faktiskt. Och gör inte det misstag som vi höll på att göra men inte gjorde i alla fall. Att man står nedanför och så tycker man att det ser mest ut på en massa trams.
För uppe i stan det var fantastiskt mysigt och vi hade en fantastiskt mysig middag uppe i en av gränderna där uppe. Det var musslor i stora lass var temat för den kvällen kan jag säga. Till och med Eva åt musslor och tyckte om det. Ja, sen var vi i Neapel i och för sig också då och det var väl i alla fall den delen vi var i var sådär. Och överlag så tycker jag faktiskt att när vi kommit ner en bit i landet nu som vi har gjort och där är det smutsigt på riktigt. Där. Det ligger sopor, ta med tusan, överallt. Vart du än tittar så är det sopor. Och det är lite fascinerande kan jag tycka. För att det är alltså sopor på riktigt. Det är någon som har slängt ut sina soppåsar på gatan. Och även i en stad som Neapel då, som man tycker är en storstad. Det är ju Italiens tredje största stad är det. Men det ligger sopor, ta med fasiken, överallt. Och är riktigt förvånande. Jag har ju bara hört talas om det här faktiskt. Men det stämmer faktiskt att det är väldigt skitigt. Och det var även i den här lilla hålan. Jag vet inte om den håla förresten som ligger nedanför i havet här. Men även där när vi åkte omkring med bilen faktiskt så ligger det sopor ut med gatorna. Gör det. Det är helt otroligt faktiskt. Man tror ju knappt att det är sant. Sophantering. Lycka till. För er som har ett koncept där så har ni någon stora pengar att tjäna. Men vi tänkte väl ta lite kväll här och vi ska ta och äta lite mat. Ska vi göra så småningom här när vi har lagat den. Och det blir lite grillat ikväll. Vi ska grilla lite grönsaker tror jag. Vi skulle ha grillat polenta men det verkar inte bli av nu. Så. Vad synd. Vi får försöka överleva utan polentan. Men det blir förmodligen en annan dag misstänker jag. Och så ska vi bara njuta av den sköna kvällen tror jag. För det fläktar lite lagom skönt nu faktiskt gör det. Så att, och som ni ser, vädret är så där är det. Men det är varmt och det har inte regnat på oss. Men lite mulet idag. Så imorgon så kommer det att stråla en solsken när vi ska till Pompeji tror jag. Eller om det blir övermorgon. Vi får se. Det är inte så noga. Det visar sig. Håll uppdaterade. Ah. Prego. Grazie. So in Sweden this is very early. Salute. Salute. Vad kallt det var. Mm. Ah. Vad varmt. Grazie. That's really good. No clouds in the sky about again. Away feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Ja, glad min sommar då, Pumpkin. Ja, tack till sommar. Från det är sug jag igen. Pompeji. Är vi nu. Och som vanligt så har vi utsikten över Vesuvio där borta. Och sen så hittar vi en nice little place och står på en ställplats. För att vi tänkte vi skulle ta och spana in de här utgrävningarna lite senare. Så att vi tar väl och käkar lite brunch så länge. Och så får ni ta lugnt. Ta lugnt ikväll. Yeah, we're here chillin', chillin' in paradise. Sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but I get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, but I get away. Feels like it's been a freaking decade. Sunny day, make way. All the stress and doubt.
Välkomna till Pompeji. En amfiteater. Så jag tänkte jag skulle ge er en grand tour här. I klassisk Mi Camping anda så snurrar vi lite. Schysst. Eva så gömmer sig. Ja, midsommarafton är i Pompeji. Det var ju sämre ställen har man ju firat midsommar på. Svalare ställen också. Ja, mycket svalare ställen. Väldigt intressanta målningar här på veckan. Ja, jag tror han kliar henne på ryggen bara. Det är nog ingenting annat som hänger på under den. Ja, jag ska aldrig mer gnälla över dåliga vägar i alla fall. Och framförallt inte här i Italien. Det är ju alltså det är ändå fantastiskt att de gamla vägarna ligger kvar än idag. Och det är lite kul för på en del ställen så ser man tydliga hjulspår efter vagnar och så vidare som har svischat omkring här på gatorna för ja, nästan 2000 år sedan. Då. Och sen har det inte varit så många vagnar, hästvagnar som har glidit omkring här på gatorna misstänker jag. Inga crafters heller. Och det ska vi nog vara glada för.
Jag kan säga framme här så ser man tydligare de här hjulspåren som jag pratade om. Här ser ni. Och man hade ju även höger- och vänstertrafik hade man på den tiden. Även då så fanns det. Och man hade ju då som sagt, i och med att det var full fart och fläktar uppe, misstänka på hästar och vagnar och grejer, så hade man ju faktiskt trottoarer även på den tiden. Och här nere var väl inte så jäkla mysigt att promenera, misstänka, så att det var väl både det ena och det andra kanske. Och sen har man lite övergångsställen. Ja, det är riktigt fascinerande faktiskt att gå omkring och strosa i de här kvarterna. Helt otroligt faktiskt vad människan kan göra och har gjort. Dels byggde man det här och sen så har man ju faktiskt grävt fram det igen. Och för er som är lite belästa inom romartiden så vet ni att vattnet var ju viktigt. Så drickfontäner står lite överallt. Och det finns ju faktiskt även såna här idag som fungerar. Fränt ställe, som vi brukar säga. Här är ju faktiskt en originaldörr som är bevarad. Och här inne så ser det ju inte ut att ha varit någon fattiglapp som bor. Vi kikar in lite så här diskret bara. Man vill ju inte framstå som en total stalker så här, men en jättefantastisk väggmålning där borta är det på väggen. Naturligtvis. Vad har man annars en väggmålning? Ja, som sagt va. År 79 efter Kristus då så ödelades den här staden med aska och lava. Och utbrottet höll på i 28 timmar. Så på lite drygt ett dygn så försvann hela stan i ett lager av 6 meter tjock aska. Och man tror väl att det var ungefär typ 2000 personer som miste livet det här dygnet. Men det är verkligen, som sagt, man går omkring. Man vet inte riktigt vart man ska titta, för det är saker att titta på precis överallt där. Så har ni vägarna förbi Pompeji så är det absolut värt ett besök, tycker jag. Och vi var rädda för att det skulle vara skitmycket turister, men så mycket har det faktiskt inte varit, tycker jag inte. Nej, men klockan är ganska mycket nu. Ja, vi kom ju ner vid, vad var om tre? Fyra. Då. Fyra kom vi ner hit, gjorde vi. Ja, strosa omkring här nu i 2,5 timme, så att vettigt så också, för det är lite svalare. Det var så varmt på dag. Ja, det har varit riktigt kvavt och varmt. Men jävla snygg i håret man var idag då. Grattis. Jag tror vi går tillbaka nu och tar en dusch. Och en tredje för mig idag. Mm. Och en kall öl tror jag det blir. Ja, kan bli två också. Kanske tre rent av. Jag vet inte. Vi får se. Men som sagt, åk till Pompeji tycker jag. Det var intressant. Mycket intressant och det är väldigt välbevarat. Ja, just det. Nu funderar ni säkert på när man började med det här. 1748 så börjar man utgrävningen av Pompeji. Och man håller på än idag, gör man. Så att det är ett pågående arbete. Det är galet. 6 meter aska som har ju grävt en stund. För att få fram allt det här. Ja, de har skyfflat en del. Nej, vi ses lite senare nu. Can't believe I live in your thoughts. I think
such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Och här har man lyckats bevara lite väggmålningar som man förmodligen har skrapat fram vid något tillfälle. Ja, riktigt fint. Speed ramp. Det är svårt att se för att det är bakom en glasskiva. Jag antar att det är väl någon luftsystem och grejer här som bevarar dem naturligtvis. Och ni som trodde att gången var någonting nytt. Så är det inte det. Och lite fler saker som man har lyckats gräva fram. Den här var ju lite fräckvasen där, eller om det är en mugg eller glas eller någonting. Men... as we hold each other. Där är ju människor som man har grävt fram och man ser att de ligger och försöker söka skydd i varandra och gömma sig. Men... att promenera in till Pompeji härifrån från utgrävningarna tar ungefär 20 minuter och det är 20 minuter i typ... det kan ha varit 34 grader i skuggan. Så nu är vi värda lite god mat och lite gott att dricka faktiskt tycker jag. Så att, sen så ska vi fortsätta njuta av utsikten här över Vesuvio som sagt. Och hoppas att den håller sig i schack i natt också. Ses lite senare eller så ses vi imorgon på ett annat ställe kanske. Ciao! Jag var tvungen att byta plats hörni, för det var en stor fet jävla råtta där borta som kröp omkring på muren där vi bodde innan. Och så vi sa att vi tar och byter plats istället för att den var inte alls mysig och den var stor. Den var ungefär som ni har sett en stor fisk ska berätta om sina fiskar. Så stor var den. Jag lovar. Den var inte att leka med. Så att vi tog och byter plats gjorde vi, så att nu står vi på front row istället. Så att vi tar väl en ny kvällsbild över. Italien är ju förtjusta i de här mysbelysningarna och campingarna och ställplatser. Nu är det verkligen utsikt över Vesuvio. Och där nere ligger en ställplats till, gör det. Och för er som är intresserade av att komma hit så finns det faktiskt en, såg jag nu på Google Maps, en camping precis vid, ja, precis vid utgången eller ingången till Pompeji. Men vi står bra här uppe faktiskt. Vi tycker det är nice. Och nu fläktar lite också, så det var också en fördel med att flytta fram här. Perfekt då.